uppi i 4. Lösekohonen f prim f prim x är lika med 0. Då f av x är lika med x upphöjt till 2. Subtraherar med 3x. Så har vi f av x först. Är lika med x upphöjt till 2. Subtraherar med 3x. Så f prim x är lika med 2x. Alltså 2 subtraherar med 1. Subtraherar med 3. X upphöjt till 1 subtraherar med 1. Som ger oss 2x subtraherar med 3. Och den där skulle ge oss till lika med 0. Så då har vi en ekvation. 2x subtraherar med 3 är lika med 0. Och där har vi båda led med 3. Så att den här blir 0. Så har vi 2x är lika med 3. Dividerar vi med 2 så har jag x är lika med 1,5.